Och välkomna till Snacka om nyheter. Programmet vars poängberäkningssystem kommer som en fråga i nästa högskoleprov. Sedan Svensk Bilprovning kritiserats för slarv i samband med besiktningen av lastbilars bromsar har man nu satt in extra personal. Höga officerare menar att ÖB:s nedskärningsplan gjort att luften har gått ur armén. Socialstyrelsen har presenterat en undersökning som visar att en överdosering av C-vitamin kan ge biverkningar. Tillsammans med Stefan Rudin hittar vi en man som har sagt att hela livet är ett pågående skämt. Med det menar han förmodligen att man går genom hela livet och väntar på poängen. Och eftersom han hamnat i Stefans lag lär det inte bli någon ändring där vid lag. Expressens Steffo Törnqvist. Och hos Ronny Eriksson sitter den här veckan en komiker som samtidigt är en av de ytterst få nu levande iranier som faktiskt har förlåtit Salman Rushdie. Ali Hussein alias Lasse Lindroth. Den vakne tittaren har säkert vid det här laget upptäckt att Hagge Geigert inte är med i panelen. Han har drabbats av influensa. Men han skriver här och säger att han räknar med att återkomma med full styrka i nästa serie. Och det lägger vi väl bland de andra hotbreven vi har fått. Ja, då är det bara att spotta i nävarna och ta ett oblygt skamgrepp på veckans nyheter. Steffo och Stefan, vad handlar det här om? Ja, här ser vi den flitiga partiledaren Gudrun Schyman. Som inte skyr några medel alls i sitt röstfiske. Och här får hon väl förmodligen ett medel så hon inte skyr. Så blundar hon så hårt så att hon ser det här. Med det där medlet och på barnkalas så blir det rätt mycket spring i benen. Och nu har hon varit hög så länge så hon trappar ner. Ja, har du. På vägen ut så möter hon den ständigt närvarande palmutredningen. Som... deras spanare som förklädda till tjänsterejvar har fått kolla ett tips om att Sveavägen ska ligga där någonstans. Men i verkligheten så var det väl Gudrun Schyman som var ute och dansade som hon har all rätt att göra. Så jag tycker inte vi ska lägga oss i det. Om vi inte blir uppbjudna vill säga. De andra politikerna kanske inte är lika opportunistiska i verkligheten, men å andra sidan är de ju sällan där. Jag tror det är därför hon är så förbannad, för att hon gick ut i verkligheten. Det hör inte till spelregeln liksom. Det... Nej. Artfrämmande. Ja, jag tror det. Så nu kommer folk att kräva att de också ska ut. Alltså kommer att bli jättefullsatt på Docklands alltså. Ja. Så, just i denna fråga röstar jag alltså på Gudrun Schyman, men aldrig annars. Ja. Ja, många anser ju då att det var både politiskt inkorrekt och blåögt av Gudrun Schyman att gå på rave party. Men å andra sidan så var hon ju säkert rödögd och därmed politiskt korrekt när hon gick hem 3:30 på morgonen. Enligt Schyman så var det hela en ovanligt städad tillställning. Ja, då undrar man ju vad hon jämför med partikongresserna kanske alltså. När Olof Johansson såg hur mycket press partiledarkollegan fick på den här historien så anmälde han genast hela Centerns partistyrelse till fotisloppet. Lasse och Ronny, vad tror ni ligger bakom de här bilderna? Ja, det är Vätternrundan. Tjejtrampet, va? De har klätt ut det här, ja. Det är nog... Tomtar. Mulleskola? Nej, det är en sån där CP-gäng som... Ja, vad fan är det? MC-gäng. Han har hittat... Det är palmutredningen. Det är palmekulan de letar. Och... Nej, det är ju de här motorcykelgängen som håller på här nere och bråkar. Jag hörde på radio, jag tyckte det var jävligt fränt. För jag hörde att nu har man sökt... Det ska alltså bli 20 nya polistjänster här nere man krävt för att hålla reda på de här. Vilken grej alltså, det vore nog för Anders Sundström att satsa på för att skapa fler jobb. Fler såna här. Men i Norrland måste det bli Hells Scooters i så fall. Ja, och mindre gäng. Ävligt små gäng. Glesare, ja. Glesare, ja.
Ja, den här sinnesvaga skottlossningen, den börjar ju som en hårdkokt gangsterfilm. Men sen flagnar ju den hårdkokta ytan betänkligt när man hör att bilarna är en Volkswagen Polo och en liten Fiat. Det är som om James Bond skulle köra omkring i en begagnad DAF ungefär. Stefan och Stefan, vad hoppas ni av de här bilderna? Och här har vi det Göran Persson som väl än en gång lovar att inte ställa upp på någonting. Det är OS, han lovar att inte ställa upp i. Förefaller det vara. Så då skickar väl rörelsen sitt enda ljus istället. Här är vi sossekongressens motionärer. De har allihop samma krav så de går i trupp. Och kravet är att inget ska bantas. Vilket Göran Persson här ses bevilja. Man såg ju Göran Persson bevilja deras krav att inget ska bantas där, så han svalde det. Regeringen har väl nu sagt att de stöder Stockholm söker OS och det stödjer regeringen. Och jag hörde nu senast det var att man ska som general, OS-general i Stockholm, ska man ha Hans Holmér, för han är ju en jävel på söker, har de. Han hittar ingenting och det tror de är lika glad för i Stockholm. Göran Persson, han vill ju då att staten ska ekonomiskt garantera ett OS i Stockholm år 2004. Han säger att jag tror att vi har ett folkligt stöd för det här, som om det plötsligt skulle ha någon betydelse. Arrangörerna, de räknar med en vinst på 200 miljoner medan Riksrevisionsverket tror på en förlust på 3,8 miljarder. Sanningen ligger väl som vanligt någonstans mitt emellan. OS-ledningens kreditbedömning är tydligen väldigt viktig i de här sammanhangen. Senast så fick Salt Lake City betyget excellent, medan Åre bara fick very good. Och när de ser Stockholms kalkyl så är det väl stor risk att de inför betyget you must be joking. Lasse och Ronny, vet ni någonting om det här? Det är inte lätt att säga. Ja, pissoaren på Café Opera. Ja. Nej, men där har vi... pissoar. Nej. Där alltså... Ja, det var kronan som flöt där i början alltså. Mm. Urbaniseringen. Urbaniseringen. Ja. Ja, du. Här spelar de Pac-Man. Det är också starten som går. Jaha, du. Nu blir det intressant här. Nu är Svartenbrand på rummen. Nej, han ska hoppa, Bäckström. De ska kolla ifall fallskärmen funkar. Ska du vänta där? Ja. Ja, det är väl någon flödeanslag. Ja, det kan man säga. Det är någon valuta. Kronan flyter och sjunker där. Säg något om Anders Sundström. Vill du ha något om han? Ja. Ja, jag hörde han jag var hemma. Jag hade han gjort det. Nej, men det var så fint. Han hade ett uttalande. Han sa så här. Sveriges ekonomi är ett öppet sår och Volvos värde varar. Valuta. Och de här som står i kö sen, jag tror att det är liksom man förbereder nu det framtida samhället. Det är Ylva Johansson som är inblandad också, att man kommer på att i fortsättningen så behövs det två sorters bildning, det är kapitalbildning och köbildning. De som inte har kapitalbildning, de får stå i kö sen för att få bildning. Ja. Ja, bildningen vara, ja. Jo, det var läcka naturligtvis, ja. Men det var ifrågasatt om någon på Riksbanken hade läckt om den kommande räntesänkningen. Mm. Fan, läcker man en sänkning? Man sjunker när det läcker, det vet jag, men när man läcker en sänkning... Det var någon som köpte för 1 miljard obligationer bara ett par minuter före beskedet om en räntesänkning. Och man kan ju tänka sig hur det lät på det mötet. Ja, grabbar, då sänker vi räntan med 25 punkter, men innan vi går ut med det ska vi kanske sträcka på benen i 5 minuter, vad säger ni? I efterhand har man också avlyssnat alla telefonsamtal från den kritiska tidpunkten. Men det enda man hör är en röst som säger att just nu är det många som ringer. Vi ska ta en titt på ställningen och det är den att Steffo och Stefan kan känna sig riktigt täta med en sexa. Medan Lasse och Ronny kanske bättre beskrivs med ord som ett soll och deras tvåa. Det är sånt som kallas kompensation. Nej, beskyll oss inte för att vara rättvisa vad ni gör. För att anslå en lite sportig ton så hade vi den här veckan tänkt att presentera lagen för ett par hockeybilder. Men det visade sig att producenten hade redan hunnit byta bort dem mot 2 Doris Day och 4 Sam Nilsson. Så vi fick ta på andra bilder istället. Stefan och Steffo, ni ska fundera över en bildtext eller pratbubbla till den här.
Vem är det han till höger där? Det är prins Charles. Prins Charles heter han. Mm. Lasse och Ronny, ni får den här. Det ser man vem det är, ja. Mm. Ja då. Många tycker att det är för mycket sex på tidningarnas första sidor, och det kan ju i och för sig bero på att folk är rädda om mattorna. Men för att vara på den säkra sidan så har vi den här veckan. Så för att vara på den säkra sidan, just med tanke på att vi är ett familjeprogram, så har vi den här veckan valt ut ett par rubriker som aldrig stått på första sidan. Den första är till och med så styrmoderligt behandlad att man verkar ha utelämnat ett par ord. Stefan och Steffo, vad är händelsen bakom det här? Dags ut och gå på hunden. Det måste vara Jycken själv som har gjort rubriken. Då blir det inte bättre än så här. Nej. Det är väl en konkurrerande tidning som har gjort det här, kan jag inte. Ja, vi getingar gör inte sådana här rubriker. Ni har alltid lite ord i reserv att slänga in. Och det här är kungen, han uttalar sig. Han skulle ut och fotvandra på Newfoundland. Och då sa han så här. Du tror att det är Billy Butt som är extra permis då? Det tror jag. Det kan man. Men idag står tidningen, han ska få resning nu. Ja, han ska få det. Han har redan fått. Det tycker jag inte jag verkar bra. Han har redan fått 4 år för olika. Han skulle få resning, men han ingen användning för. Nej, vem kan det här? Herregud. Säg då. Ja, jag kan det ju. Många har blivit upprörda av att det nu faktiskt går att köpa skor tillverkade av kinesiska hundar. Det är fantastiskt vad de kan lära djur nu för tiden. Nej, men det rör sig alltså om skor tillverkade av kinesiskt hundskinn. Och det behöver inte vara så dumt, men lite tur kan man få ett par morgontofflor som bär in sig själva. Nackdelen är ju bara det att har man det minsta lilla fotsvett... Så de på hälen. Ja, de gör ju det, och ännu värre, har man det minsta lilla fotsvett så lyfter skon på bakbenet och så välter man. Det är ju inte heller bra om man råkar få ett par skor av hanhund. Stöter man då på en tik som löper så kan det ju se ut som om man försökte sparka den stackars hunden. När vi ändå är inne på löpning, då måste ju vara perfekta som joggingskor. Man bara slänger iväg en pinne sådär så springer de efter själv. Stefan, du har ju till och med skrivit ett kåseri en gång som hette, vad hette det? Jag offrar min hund för mitt eget skinn. Och det är ingenting som har med detta att göra. Ronny och Lasse, vad kan ligga bakom den här rubriken? Nu spår vädergubbarna i brott. Ja du. Ja du. Jag tror att det är så att de har, det är liksom här gamla, man ser att när det försvinner jävligt mycket paraplyer, då är det regn på gång. Det är... Och så förr, hemma så hade de väderspågubbarna, de hade liksom abborrar och så sprättade de upp dem och tittade på inälven och så visste de mycket väder det skulle bli. Och nu har jag hört att de ska börja med det där i Stockholm, torskarna på Malmskillnadsgatan ska de öppna. Så, kan vara något sånt. Ja, det är i den riktningen. Det är det. Ja. Det är sol och morgare ute på vintern, är det så? SMHI i Norrköping samarbetar med polisen och gör prognoser över hur många och vilka brott som begås vid olika väderlekstyper. Man inser också att det inte kan vara direkt lämpligt att langa kokain i snöstorm. Och att om temperaturen sjunker mycket under noll så minskar ju antalet blottare avsevärt. Ja, det blir i alla fall svårare att upptäcka dem. Det blir alltså. Och vi ska ta en titt på ställningen, och det är den att Steffo och Stefan har en nystruken sjua. Medan då Lasse och Ronny verkar ha sovit i sin femma. Och nu är vi då framme vid programmets riktiga sopstation, arkivrundan, där vi på ett miljövänligt sätt återanvänder gamla nyheter. Vi ska ta och titta på lite film, och jag frågar båda lagen här, helt enkelt, vad händer sen? Jaha. Ja, det vet vi. Det vet vi, det är en... Det händer ingenting. Nej, just det. Det är en statschef som med farkosten Explorer for från USA hem och mellanlandar på Irland, och det händer ingenting. Han var förpackad för att resa ur sätet. Ja, alltså, vi säger inte vem. Inga namn, nej. Inga namn. Jag läste i Pravda så stod han nu där. Och det var... Du gör inget annat än läser mellan programmen. Nej då. Han sa alltså, Jeltsin handlar om, och han sa... Rodnjövsko, Lodjvötsko, Lundgång. Och det, vad han sa egentligen, det var så här att han hade bestämt... Jag ville ha en smörgås när jag ville ha en landgång. Så
var ett missförstånd alltså. Jensen har alltså suttit framför tvn och sett programmet Packad och klar och missuppfattat lite grann av inledningen där. Det var naturligtvis tv-programmet Packad och kvar som han hade. Packad och kvar. Ja, nej, det blev inget bra start på det här statsbesöket på Irland. Det berodde då på den här olyckliga kombinationen av Boris Jeltsin och Taxfree. Han var så packad så han kom mycket riktigt inte av planet. För säkerhets skull ska vi se på detta, även om det är speciellt intressant. Nej, det blev inte så mycket klokare av detta. Ja, det var förmodligen ett av de fånigaste och mest meningslösa filmklipp jag har haft i den här serien. Och då ska vi ta en titt på ställningen igen. Åh, herrejesus. Ja, varslen om friställningar duggar ju tätt nu för tiden och vi vill ju inte vara sämre än Volvo. Så vi tar glatt i tur med den form av personalnedskärning som vi kallar svarta fåret. Tre har något gemensamt och den fjärde ska bort. Stefan, vem vill du varsla av? Gabriel Romanus, Jesus, Sven-Erik Magnusson och Gerard Depardieu. Ja, den sista såg ju varslad ut. Nu ska vi se. Romanus systembolagschef. Jesus är ju chef för det mesta. Sven-Erik Magnusson och Depardieu. Jo, jag tror det har med vin att göra. Man börjar alltid med första bilen. Han ser ut som en liten vinare. Han säljer vin. Och Jesus gjorde ju vin av vatten. Och Depardieu, han har visst satsat sina pengar i en vingård, tror jag, förutom att han krökar häftigt. Och Sven-Erik Magnusson är ju inte korkad, så han ska bort. Jesus, han är ju återuppstånden. Sven-Erik Magnusson, han är på något sätt återuppstånden. De var ju populära förut. Och Depardieu var ju rätt risigt ett tag, men nu är han återuppstånden. Men Romanus har inte stått upp för någonting. Ja, du kan få en poäng för att den är elegant. Men vi ska hålla oss kvar i vinhäradet, om man säger så. Ja, det var något med vin. Ja. Det var något med vin, ja. Alla här har nämligen producerat vin, utom Gabriel Romanus. På systemet, där har de ju den goda vanan att om kostnaden är över 500 kronor så måste det komma en annan person fram och kontrollräkna. Det hade ju varit väldigt bra om de hade infört det systemet i kommunalpolitiken också. Jesus förvandlar ju vatten till vin, ja. Han förvandlar såklart inte allt vattnet till vin. Det fanns ju säkert några som skulle köra hem. Alla var ju mycket imponerade av tricket, utom då Thomas Tvivlaren, som mycket riktigt blev skitfull och fick bäras därifrån. Steffo, här har du din glada kvartett. Det är Evert Taube, Gustav Oliverkrona, Lasse Anrell och Anna Hedborg. Taube drog en vals. Anna Hedborg drar valser yrkesmässigt, senast pensionsvalsen. Och Lasse Anrell drar oavbrutna valser när han skriver i bladet, för han begriper ju ingenting. Men Gustav Oliverkrona, han har koll på läget så han valsar aldrig. Ja, han har varit ute och valsat lite grann. Om jag säger att det har med idétorka att göra. Ja, då ska väl alla bort. Det är helt fel alltså. Nej, allihop de här har stulit idéer eller manus utom Anna Hedborg. Alla hennes idéer är faktiskt egna. En del har de ju till och med mycket egna. Det är ju allmänt känt att Evert Taube inte hittade på alla sina melodier själv. Och Aftonbladets stjärnskribent Lasse Anrell, han plagierade nästan ordagrant en krönika ur TV4s interntidning och sålde den till Damernas Värld. Offret Silla Jackert, hon kommenterade det hela så här: jag är lite smickrad över att en så känd och duktig skribent vill stjäla mitt material. Hon skulle förmodligen bli överlycklig om hon blev rånad av Svartenbrandt också. Gustav Oliverkrona, han var så dum så han trodde att ingen skulle märka att han snodde den engelska tv-serien Yes Minister rakt av och kallade den för Rosenbaddarna. Lasse, här är din glada kvartett. Steffo, Marika Lagerkrantz, Margareta Winberg och Ylva Johansson. Oj då, det måste vara Marika Lagerkrantz som ska bort alltså. För hon är den enda som inte behöver döpa sin son till Oscar för att få en. Ja, det är helt rätt. Det här har någonting med lärare att göra. Nej, men det har inte att göra med. Johansson är gift med han Bo Hammar som är vänsterpartist. Margareta Winberg är ihop med Björn Svensson som är vänsterpartist. Bo Hammar. Steffo, har du någon fru som är politisk som aktiv? Bo Hammar. Som är aktiv vänsterpartist? Nej, men hon heter Tolstoy i efternamn. Hon heter Tolstoy. Du får jobba, jobba som lärare, Steffo. Ja. Och sen så har vi en skolminister och sen så en som inte kan någonting.
Ja, men det är Marika som har spelat lärare. Hon har spelat lärare, men det är Marika som ska bort. Alltså, Steff har varit lärare, Marika Lagerkrans har spelat lärare, Ylva Johansson försöker vara lärare. Men det är Lagerkrans som ska bort. En elev längst ner. För att hon spelar lärare och vi andra är lärare. Nu minns det inte det. Hörru, nu får du poäng igen. Marika Lagerkrans ska alltså bort då eftersom hon bara spelar lärare i Bo Widerbergs framgångsrika film I lust och fägring stor. Alla de andra är utbildade till lärare på riktigt. Steffo var ju gymnastiklärare och hjälpte till att bygga upp ungdomarnas fysik. Sen går han ut en bok om sprit och hjälpte till att bryta ner den igen. Den enda kvarlevan är väl uppmaningen armar böj, antar jag. I riksdagen så är ju hela 20% av personerna där, de är gamla lärare, vilket man kan märka på att de nästan aldrig slamrar med bänklocken. Däremot förklarar du inte riktigt den dåliga närvaron. Vi ska inte fortsätta på den linjen, vi fortsätter på en annan linje, Ronny. Här har du fyra original. Det är Carl Bildt, prinsessan Birgitta, Silvia och Claude X. Ja, det är väl han som ska bort, för han är inte bjuden. Han brukar inte vara bjuden. Ja, det är han som ska bort, men anledningen som vi har klurat ut här är lite annorlunda. Då kanske det är så att, jag tror det har med Nobelfesten att göra. Jag tror att de tre andra var bjudna men kom inte, men han var inte bjuden men kom. För Silvia var inte där, va? Jag vet inte, jag var inte bjuden. Du var inte där? Ja, när vår tanke är den att alla de här har blivit nekade tillträde någon gång då utom Claude X. Prinsessan Birgitta, hon kom inte in i SAS VIP-lounge på Kastrup i höstas. Och Carl Bildt, när han var på väg till Sarajevos flygplats, så blev han stoppad av ett franskt förband. De kände inte igen honom, så de förde honom till ett skyddsrum där de förhörde honom. Efter en halvtimme så staplade ut ett antal franska soldater som sa att enda lösningen är att sänka arbetsgivaravgifterna och att avskaffa första maj. När drottning Silvia skulle hälsa på i Vita huset, så hade Hillary Clinton glömt att meddela vakten, som alltså vägrade att släppa in henne eftersom han inte kände igen henne. Där ser man nackdelen med ansiktslyftningar. Claude X, eller Claude Cassisian som han egentligen heter, han avslöjades dock på den danske prins Joachims bröllop i höstas när han fick tillbringa natten därefter i finkan, och där satt han då i smoking omgiven av drogmissbrukare. Så nu vet han hur det känns att vara på en Oscarsgala också. Som ett led i det här programmets goda service tillhandahåller vi ju som bekant även minnesluckor i form av svarta lappar utplacerade i ett par av veckans rubriker. Stefan och Steffo, kan ni fylla ut luckan? Karlsson avslöjade till slut varför han är vadå? Fot. Sosse, va? På taket. Varför han är döv alltså? Han lyssnar inte på rörelsen. Ska det inte vara statsminister? Nej, det är hes faktiskt. Hes är precis vad det står. Vadå ett hus mot sexlusten? Ja. Det tror jag är noshörningshorn. Alternativt frågeprogram. Samlag. Ja, samlag är bra. Det. Ja, just det. Det kan jag förstå det mesta. Jag tror det är en kålpudding. Ja, jag vet inte vad det är. Svarta lappar är ett hot på sex. Bingolotto, tror jag. Ja, det rätta svaret är IT-samhället, konstigt nog. En annan rubrik är föräldrar måste lära barnen skilja mellan vadå och vadå. Eva och Eva. Men alltså, det kan man ju ganska enkelt medel göra, för den ena Eva stavar ju med F, och vad det F står för lämnar vi till något annat program. Det står för familjeprogram. Mellan Absolut och Explorer. Eller uppåtchack och neråtchack. Eller ditt och datt. Debet och kredit. Mamma och pappa. Humle och dumle. Har vi sagt något bra än? Mycket bra, men inget rätt. Rätta svaret är skilja mellan dag och natt. Och då lämnar vi den lilla rundan och går över till er, mina herrar. Här kommer ett gäng rubriker varav den första låter så här. Birgitta Dahl i Mandelas, vadå? Dahl. Dahl. Nej, ja. Pyjamas, tror jag. Hon är i hans hem. I hans hus, där han bor. I hans pyjamas.
Memoarer. Memoarer, ja. I hans bok, förstås. Famn. Är hon. Ja, det är... Regering. Såld. Våld. Nu är det svårt att hänga med. Ja, ja, nu var jag inte riktigt med. Smattrade till då i poängapparaten. Ja, det gjorde det. Det inom deras... Bil. Cell är vad hon dessutom har varit i. Hon har säkert varit på alla de andra ställena också. Vi tar en ny rubrik. Vad då knyts till regeringen? En luftballong. Ja, det rätta svaret är faktiskt så konstigt som spionaget. Vad då på alla JAS-plan? Landningsställ. Det är en ny bokstav. En ny bokstav där JAS då, jakt, attack, spaning. Nu ska de lägga till L som är landning då. För att... Fel, jag tror det. Fel på alla JAS-plan. Jag tror det är dubbdäck. Ja, nej, det konstiga svaret är damtoaletter. Jag står i det här fallet för ett japanskt flygbolag. Jag tänkte det, men jag vill inte säga det. Och det innebär att vi har fått fram en slutställning. Och det är så att Steffo och Stefan är veckans glada kronofogdar med 13 poäng. Medan då Lasse och Conny är veckans svarta stuguthyrare med 12 poäng. Aha. Nu ska vi se vad lagen har kommit fram till när det gäller veckans bild. Steffo och Stefan, så här såg er bild ut. Ja, jag tror att det är prins Charles där som säger: var det ni som svarade på min kontaktannons? De här figurerna är alltså Nalle Puh och Tigger. Och de säger så här: är det du som är Ior? Kan jag få tillbaka mina öron nu, grabbar? Vad tror du? Ja, det går på en elefant. Lasse och Ronny, så här så er bild ut. De säger så här: så här högt smäller en automatkarbin. Så är det. Han säger så här: så här stor är min G-punkt. Det var jag som svarade på kontakten också. Och med dessa välformulerade förslag så tackar vi kvällens panel. Stefan Rudin, Steffo Törnqvist, Lasse Lindroth och Ronny Eriksson. Men innan vi slutar vill jag bara berätta att de tv-tittare som upprörts över att de inte längre kan få in TV3 genomförde idag en protestaktion. Man fick ta en tibetansk munk till hjälp för att förklara för prins Charles hur många 100 miljoner Diana begärde. Reformen att låta barn få börja i skolan redan vid 6 års ålder har skapat problem eftersom delar av skolmaterialen helt enkelt inte är anpassade till så små barn. God kväll.